Godmorgon internet! En sak idag ska inte handla om ännu en sån här flashig affär utan det ska handla om någonting som faktiskt är mycket, mycket, mycket viktigare. Det ska handla om det faktum att den Wikipedia-artikel som handlar om Martin Luther King Jr citerar 66 böcker, alltså fysiska böcker. Och ni vet att det är ju det som är en av styrkorna i Wikipedia, det är att man säger no original content. Utan allting som, som, som vi publicerar på Wikipedia ska liksom gå och källbelägga. Och påfallande ofta så handlar det om att du landar i en fysisk bok. Och om vi börjar med att konstatera problemet med digitala källor så, så vet vi hur, vilken länkröta vi har, alltså hur, mycket, hur många gamla länkar det är som dör. Och då har gänget på Internet Archive det här fantastiska non profit stiftelsen får vi väl kalla den, den amerikanska stiftelsen. De har alltså arkiverat 387 miljarder webbsidor sedan 2001. Och de har varit igenom Wikipedia och uppdaterat 14 miljoner länkar, mer än 11 miljoner av de länkarna pekar nu då till internetarkivsidor istället. Och man kan se det om du, om du till exempel tittar på gamla DN-länkar eller gamla länkar till, till gamla gamla bloggar och, och gamla företagssidor och sådär. Så ofta så har ju liksom originallänken dött. Men då fanns den på Internet Archive. bland de här 387 miljarder sparade webbsidorna så då har man uppdaterat länken så att den länkar dit istället. Och det här är det här är nog bland det viktigaste som har hänt för Wikipedia, att man liksom lyckades rädda de här länkarna med den här enorma insatsen som man gjorde. Och nu vill man då göra samma sak med böcker. För det är ju så här att det här handlar ju inte om, om snålhet. Utan det här handlar, alltså det handlar inte om att folk inte vill köpa böcker. Utan det handlar ju om att om jag ska kunna värdera den här artikeln om Martin Luther King som ligger på Wikipedia. Så behöver jag ju någon form av möjlighet att kolla de här 66 böckerna böckerna som den är uppbyggd av då som är en bärande del av källreferenserna här. Och då, då har man nu sedan en tid tillbaka gjort ett stort arbete, ni kommer säkert ihåg eh, Google Books och, och de, de, liksom, de byggde ju fabriker och hade idén, och byggde fabriker för att bygga bokinskanningsmaskiner och hade en idé om att alla böcker i världen skulle digitaliseras. Så där stötte man ju på jätteproblem med upphovsrättsmaffian och, och det kommer ju av att det finns en enorm misstänksamhet så fort Google och Facebook och någon av nätjättarna vill göra någonting. Men där kommer ju då gå och går lite mer under radarn i alla fall. Nu, nu, nu är man i och sig inblandad i en massa legala strider runt de här böckerna och sådär men man har en idé om att man vill att de här böckerna ska bli tillgängliga på ett, ett rättvist och balanserat sätt. Det betyder till exempel att man försöker utifrån en Wikipedia-länk in i en bok identifiera vart i boken det här pekar, först så att det är rätt bok och sen att man pekar till rätt ställe. Och sen visar man då ett sammanhang på ungefär två sidor runt den här länken. För att du ska få tillräckligt mycket kontext liksom för att du ska kunna verifiera att den här länken är rimlig. Och Det här håller man nu på att göra, man har alltså skannat in 3,8 miljoner böcker redan och man har många miljoner böcker som väntar i lagarna. Man skannar 1000 böcker om dagen och man har blivit så effektiv så att man har fått ner det här till ungefär 20 dollar för att digitalisera och bevara både en digital kopia men också den fysiska boken här då för, för förhoppningsvis för alltid tid och evighet. Och, och, och liksom arbeta in det här i Wikipedia. Och jag kan bara säga, jag tycker det här är, fast jag håller på att tappa rösten, jag tycker det här är fullständigt fantastiskt och det är så berömvärt och det är ett sånt, tydligt alltså ett sånt tydligt tecken på ännu ett initiativ som är drivet av hur människor brinner för det här. för att gänget på Internet internetarchive read och de som jobbar med detta nu de är ju verkligen drivna av en övertygelse. När de såg hur, hur liksom, framförallt runt 2016-valet i USA när det blev verkligen en, en, en sak med fake news är med, med vårt icke upplysta samhälle längre och sådär. Då har man bestämt sig för att nej men själv det här måste vi fixa. Jag kommer att lägga en länk här när jag tycker att du ska börja gräva lite grann i det här och så ska du gå in och titta på det arbetet som, som internet archive gör. För det är verkligen så att det finns en banner som är så jättefin som säger Wikipedia hjärta internet archive working towards the same goal. Och det handlar ju om det här med att vi ska tillgängliggöra all världens kunskap på ett strukturerat sätt. Med människor, med maskiner i samverkan. Och det är så jäkla fint. Det är så bra. Heja internet archive! Och så går in och titta på den här Martin Luther King. Äh, det är... Ja vi måste se till att det här får funka. Upphovsrättsmaffian får inte komma i vägen här. Det här är för viktigt. Det är för viktigt.